Välkommen till Frista i Västergötland. En liten ort som tidigare mest har varit känd för sina blåkläder. Nu betydligt mer känd för lille Lars Magnus Karlsson. Titt på den killen. En riktig liten söting, bodde sina första 9 år på Tärnavägen 10. Flyttade sen till en villa där hans pojkrum än idag faktiskt är kvar. Fullständigt musikgalen, helt musiktokig, ville sjunga och lyssna på musik hela tiden. Pappa Sture fick köpa en röd bandspelare från Tyskland. Tanken var väl att plast går sönder och sen så slipper vi tjata om musik. Men så blev det inte. Det var tysk kvalitet. Den gick och gick och gick. Det var musik dygnet runt i det Karlssonska hemmet. Och inte nog med det. Inte nog med att lille Magnus sjöng när han var vaken. Det slutade ju inte bara för han gick och la sig. Eller hur, mamma? Nej, Per, vid något tillfälle då vaknade vi och hörde att han sjöng i sömnen. Och utav allt så sjöng ungen ABBA. Ja, jag fattar. Mycket ABBA blev det. Kolla ABBA-smycket på 4-årige Magnus. Gulligt, ja. Men kanske lite påfrestande också. För när filmen ABBA The Movie gick upp på Skandiebiografen i Borås den 19 februari 1978. Ja, då drog lille Magnus med sig pappa Sture dit. Och det blev ju lite pinsamt, eller hur? Ja, det blev verkligen när lille Magnus ställer sig upp och sjunger för full hals. Då vill jag ju krypa ner i bänken. Och sen då när filmen är slut så får man ju lite brott ut därifrån i alla fall. För det var ju pinsamt, verkligen. Men allt är inte ABBA som glimmar. Nej, lille Magnus var väldigt ordningsam, pysslig liten kille. Kolla det här näpna pepparkakshuset han faktiskt har broderat själv med små tomtar både här och där. Fint. Men den här broderiperioden, ja, den höll sig ett tag. För sen märker vi att någonting händer 1983. Det har kommit en ny stjärna på himlen. Carola. Och här har Magnus börjat brodera en Carola-bild, men någonstans efter de röda läpparna så tryter tålamodet. Varför ska man sitta och brodera när man kan träffa Carola själv? Stort ögonblick. Magnus, 12 år, träffar Carola. Nu var det bara Carola som gällde. Magnus sjöng Carola-låtar i skolan. Jag vet inte om det är Hej Micke eller om det är Främling som han framför här, men Carola alltså för hela slanten. Och det är klart, det är väl okej om man sjunger lite grann ibland. Om man nu bara har sångröst. Sonja Burdin, du var ju hans lärarinna. Var det inte jobbigt med en sån här kille som fullständigt saknade sångtalang? Är du helt galen, Per? Ja, om någon borde väl veta. Till exempel den gången när han var i kyrkan och sjöng solo på en julavslutning. Helt fantastiskt. Änglarna grät och det gjorde jag också. Och om Magnus vore här nu så skulle jag ge honom en jättekram.